har ju bott och jobbat i Sverige. Vad borde man veta för att komma in på den svenska marknaden? Nej, det är ju vissa ord och uttryck. Till exempel ordet egentligen, så i Sverige uttalar de det egentligen. Egentligen? Ja, precis. Och ordet matsäck, i Sverige är det stumt, så de säger massäck. Massäck. Intressant. Massäck. Massäck.